ska vi låta Bill briljera här i en... Det, alltså man sprider den här psykedelian inte, var inte bara i Sverige utan det kom ju från USA från början. Och då fanns det en annan låt som också delades av psykedelbanden i USA. Och den heter Christo Redentor. Och då säger Bill att den är på originalspråk brasilianska, heter Christo Redentor. Redentor. Och den spelades av Can Heat, Mike Bloomfield, Harvey, Mandel och så vidare. Så att den här ska vi köra nu. Thank you.
Mm.